På fredag kväll har Erik Wenfeldt chansen att ta SM-guld med Ystads IF. Erik Wenfeldt efter 2-1 i matchen mot Skövde, beskriv den där hemresan i bussen igår kväll. Ja, det var långt. Vi fick börja med att vänta lite på några som hade dopingtest och sen så var det glädje, men det var också en känsla av att vi har inte uppnått någonting än, utan det är fortfarande en match till vi ska vinna. Och sen var vi hemma rätt sent, så det blev lite sovmorgon idag, så det var gött. Du hade ju match två i benen som ni såg ut och gå mot seger, och du hade en jäkligt bra kväll sådär. Hur tung var den där förlusten så här i efterhand, nu när ni kan erkänna hur tung den faktiskt var? Det är klart det var tungt, framförallt när man inser sen efteråt att det var 3 sekunder från att gå 2-0 upp i matchen. Men samtidigt så är det inget man kan gräma sig för så länge när det bara är 2 dagar emellan och sen är det match igen liksom. Skämtar du? Jag hade grämt mig tills i övermorgon åtminstone. Över den där. Det är också därför att du kanske inte spelar i lite handboll. Det är sant. Bra poäng, Erik. Det finns några andra skäl också till det. När ni kom in i matchen igår och hamnar i det där jobbiga underläget i andra halvlek, man ser sällan lag vända på steka då. Vad är det i ert lag som gjorde det där möjligt? Du som sitter på bänken och upplever det där från sidan liksom. Ja, alltså det är svårt, för man kollar upp på tavlan och så ser man att nu är det 5 bollar. Men man blir inte uppgiven, men man blir inte glad heller för den delen. Men jag vet inte, det kanske kommer en känsla typ av att ja, nu kan jag ta det här läget, för sätter den här så har vi 4, alltså liksom att det blir lite att ja, nu skiter vi i detta, nu kör vi bara. En lite sån känsla kanske. Det finns inget bra svar på den, för hade man haft ett svar på den så hade alla gjort det. Men ja, det är 10 000 kronors frågan på precis, det. Men ibland kallas det instinkt, tror jag. Ja, och vi får ju momentumet liksom med oss, och Niklas stänger igen i andra halvlek totalt och sätter dit våra lägen. Men jag tror att det blir någon sån lite, nu skiter vi i det, mentalitet typ, och att man bara kör liksom. När ni gick in i slutspelet förra året så satt du vid sidan av, Niklas Kraft satt sidan av, båda med skador. Nu är ni båda i toppslag. Hur stor är den skillnaden för ett handbollslag? Man har 2 innötta målvakter som är i form. Det är klart att det är väldigt viktigt. Vi såg ju i andra matchen också i förlängningen när Skövdes målvakt stängde igen totalt och vann matchen mot dem där. Så det är klart att det är väldigt viktigt. Niklas Kraft är och ska väl vara första målvakt också. Hur är det att jobba tillsammans med honom och kampera tillsammans med honom? Ni två är väl rätt tajta? Nej, men det är bara roligt. Jag får mina chanser också, och det blir ännu mer krydda att man vill göra det bättre ifrån sig när man ser att han gör det bra också. Jag tror han känner samma sak från sin sida, att när det går bra för mig så vill han göra det ännu bättre än vad jag har gjort det. Och det är klart att man kan tycka att vad fan, men det är också så, det är otroligt kul att se han leverera på den nivån. Ni har ju annars en tränare som faktiskt rullar runt på 2 målvakter. Niklas kan göra en jättebra match i 60 minuter som i match 1, och sen står du i mål sådär. Det visar sig att man kan ha högt förtroende för er. Ja, men absolut, och det är något man känner också när man står där, att man har förtroende. Och sen så är det klart att det har varit tätt matchande och att vi vill ha båda igång, eftersom att det är lite vila mellan matcherna. Så det kan också spela in liksom. Och sen, men nu på fredag får vi se vem som börjar. När man kommer från Nödinge och etablerar sig på skånsk mark här i Ystad, när märkte du att det här är en speciell stad handbollsmässigt? Alltså det är väl redan från början när man skulle flytta hit, och man fick höra liksom att hur mycket det betydde. Men så mycket som det har varit nu när vi har gått långt också, så har det aldrig varit innan heller. Så nu är det verkligen något, det har varit något speciellt. Och när du går på stan idag, dagen efter match, hur är det? Nej, det är klart att det är skönt. Man kan visa upp sig lite. Det har varit någon gång när vi har förlorat något derby där man får sitta inne lite några dagar. Men idag går man gärna och tar en tur på stan. Vi har fått påbackningar också och oerhört starka medskick från familjen Wenfeldt. Och det är inte bara den sportliga DNA då, som du har med dig, utan även moroskakor och chokladmums från mamma Wenfeldt. Mm. Vad är det för en tradition, och vad är hemligheten bakom de recepten? Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tror att varje bortamatch vi har i närheten av Göteborg, när de åker och kollar, så brukar de skicka med sig någon liten låda med moroskaka, eller silviakakan brukar vara omtyckt, och igår var det kärleksmums då. Så jag tror att det är väldigt uppskattat av dem i laget, och jag tror att hon gillar att känna sig lite delaktig på något sätt.
hon gjorde samma sak när Sofia spelade i H65 Hör, din syster då. Jajamän, jag tror fortfarande gör det om de har någon bortamatch i Göteborg eller något, att hon går och lämnar någon liten kasse till dem. Fan, vad fin uppväxt du måste ha haft. Absolut. Du, det här med SM-gulden i familjen då. Farsan har rätt, morsan har rätt, syrran har rätt. Känner du pressen? Nej, ingen press så. Man har lång väg kvar. Jag tror inte det räcker med ett på farsan. Utan man har lång väg kvar dit och som sagt att det är, jag har inte vunnit någonting än. Och, men det är klart att det hade varit kul att fylla den kvartetten eller vad man ska säga. Det är lapp på luckan, det är SM-final, ni har alltid egna händer i Ystad. Vad har du för känsla i kroppen fram tills dess? Det kommer nog vara rätt mycket nervositet. Jag kände det redan inför förra hemmamatchen att det var mycket nerver och igår också. Mycket längtan efter att få spela liksom. Mycket pirr i kroppen. Så där, det ska bara bli kul. Det ska bli fantastiskt roligt faktiskt. Stort grattis till vinsten igår. Skithäftigt och otroligt roligt att du är med och spelar SM-final. Och jag hejar otroligt mycket på er och önskar ett stort lycka till på fredag. Då kommer jag att heja på plats också. Så vi ses då.